Så då ska vi se. Den här jonen har jag inte sett på ett tag. Det är galliumjoner och sedan har jag sulfidjon. Så om vi tittar på galliumjonen plus 3 laddad och sulfidjonen minus 2 laddad. Så för att de här laddningarna ska ta ut varandra så behöver jag två stycken galliumjoner för då får jag laddningen plus 6. Och tre stycken sulfidjoner. Då får jag den totala laddningen som är minus 6. Och plus 6 och minus 6 de tar ut varandra. Så här har jag då gallium. Börjar med den positiva jonen. jonen. Gallium. Och jag behövde två stycken av den. Och så sen har jag tre stycken sulfidjoner. Så GA2S3.